Mot sig. Får ett inkast med sig trots detta. Ishizaki. Tamandi. Möjlighet då för AIK. Och där är det 1-0. Och det är Kwanza. Hans andra mål i AIK-tröjan. Ja. Det där kan vara mycket värt. Otroligt viktigt att få det där målet. Ja, det var i alla fall glädje i AIK-laget när det blir mål. Ja, nu kanske inte ska vara allt för hårda kritik, men här var också... Det såg ut faktiskt att anfallet skulle dö ut där, när de täckte Ishizaki flera gånger, kom inte till skott. Men Tamandi gör det där strålande. Och egentligen bara att nästan raka in bollen för Kwanza, som lite turligt får en stolpe in. Svårare är det inte.